göra en ringhållare idag och för det behövs lera, färg, lack och penslar, en kabel och en kniv. Börja med att skära av en mindre bit lera och värma upp den med händerna. Kavla ut den till cirka 2 mm tjock. Skär sedan ut den form som du vill ha på ditt fat. Här valde vi att göra en mall i papper och sen skära ut enligt den. Du kan sedan ta bort leran runt figuren. Och här använder vi en skål som mall för att skära ut formen. Ta bort leran runt formen. Nu kan du jämna ut kanterna och skära till den mer om du vill. Skär ut de detaljer du vill ha i lövet. Lägg leran över något som är lagom stort och får vara i ugnen om du använder ugnshärdande lera och härda dem sen i ugnen enligt instruktionerna på förpackningen. Under tiden kan du börja på nästa ringhållare. Kavla ut en cirkel ungefär 4 mm tjock. Vi använde ett glas som mall för att skära ut den rund och jämnade sen till kanterna lite. För att göra det till en skål kan du vika upp kanterna lite. Rulla ut 2 stänger som är lite mindre än fingerstora. Skär av en lagom höjd för din kaktus. Skär små skåror i botten på kaktusen och på den position i skålen där du vill sätta kaktusen. Lägg lite vatten ovanpå och lägg sen dit den. Du kan sedan skära lite små skåror längs gränsen mellan bitarna och arbeta ihop dem med vatten. Upprepa samma process för att fästa armarna på kaktusen. Ta ut skålarna och sätt in kaktusen i ugnen. Nu kan du måla skålarna i önskad färg. Om du inte hittar den färg du vill ha kan du blanda ihop fler färger. Du kan behöva måla figurerna mer än en gång för att få det helt täckande. När du är nöjd med målningen kan du lacka figurerna så att det glänser fint.